Röst i telefonen ifrån en annan tid, ifrån en plats för länge sedan. Frågorna i luren väcker allt till liv, kommer upp till ytan igen. Jag minns det tydligt, jag ser det klart. Hur skulle jag kunna glömma dig? Då hade vi vår kärlek som i en liten ask, men vi gick åt skilda håll. Ärligt talat, från vän till vän, vem kunde tro att det skulle sluta så? Ärligt talat, från vän till vän, det var nog bäst för oss båda två. En röst i telefonen, vi kan väl ta en lunch. Vad sägs om onsdag klockan 12? Det är som att inget hänt, tiden stått still, som om vi senast sågs igår. Men det var länge sedan, jag är en annan nu. Ja, livet lämnar sina spår. Då hade vi vår kärlek som i en liten här, men vi gick åt skilda håll. Ärligt talat, från vän till vän, du lämnade en tack i mitt hjärta då. Ärligt talat, jag säger det igen, det var nog bäst för oss båda två. Visst kan vi ses igen, det har jag ingenting emot. Vi har nog blivit lite klokare, kan bättre väga våra den dagen. Då var det svårt att förstå. Ärligt talat, jag säger det igen.